시그 303 김 하르 톨트 센 크로너 벳 반콘토 훈포 무르파르 렌테사츠 산 아르 3% scrive 3% decimal form for mica for hun e os renta so harvi a first scrive 3% e decimal form so harvi 3 dividere me 100 so harvi 0,03 die for mica for hun e os renta sare min 3 en el har so harvi renta lika med kapital som är 12 000 kronor multiplicerar med räntesatsen som är 0,03. Så årsräntan blir 36, va? 360. Så, 3 gånger 12 är 36. Så 360 kronor.